Jag tycker det faktiskt är lite. Ja. Det har vi av med. Ja, nu börjar det redan spåra ut här då. Va? Men hej och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi Testa T-kors. Mm. Och det har jag fått höra att det ger jädrigt mycket effekt. Det kommer du att göra. Det kommer göra stor vinna. Det kommer du att göra. Ja. Det vet jag att det kommer att göra. Och, hur mycket? Men om du tar dem så har vi två trimkors här. Ja, det här lilla, det tycker jag man kan skicka i bingen och så sätter man det till stora direkt. Ja. Fast Marcus vill ju ha det här lilla fjösiga. Ja, vi vill prova med den först och sen vill vi prova med den. Okej. Okay. Ja. Så får vi se vad som händer. Ja. Mm. Det vill du. Ja. Då är det ju så att Johan, han är ju första handbrännare, så att det är han som gör det jobbet. Ja, jag tar över det. Du tar över. Jag tar över handen. Ja, och då ska vi ju först och främst visa här nu, innan Johan börjar riva bort här, vart man ska sätta det här T-korset då, va? Då sitter du ju en pipe här. Vänta, jag behöver nog hämta min ficklampa. Mm. Jag kan vara lamphållaren. Ja. Så. På undersidan här nu. Ser ni? Johan kan visa med det. Ja. Här nere har du en klocka som drar i en stång som öppnar gället som sitter här inne i turbon. Ja. Nämligen. Då vill man ju lura den genom att sätta ett T-kors då. Mm. Så vi ska ju klippa av den här slangen då, så ska vi ju montera dit det här som inte ens sitter fast. Ja, och så tar vi det stora. Så. Ja, då sket sig det lilla T-korset. Ja. Vi hoppar direkt till rackabajstrimmet här. Jajamän. Så det är. Så en avbitare, syster. Ja, det kommer. Tror jag. Biter du inte av den, Johan? Det var lite ord. Gör så istället. Så. Ja, klipp av den där. Vi använder inga farliga knivar. Jag är mest rädd över att Dan har en kniv faktiskt. Nej. Ja, det kan ha hänt att jag har haft en kniv på mig. I min egen verkstad då. Ja, ja. Måste vi sätta slangarna så? Eller nej, så. Så. Får vi mer trim om vi sätter det på andra håll? Det har jag inte provat, men det är en laddtrycksläcka. Så det ska inte. Det påverkar. Så det som händer här nu, vi kommer inte gå in jättenoga på hur Westgate fungerar, men det som händer är att nu så kommer den ju suga in tjuvluft här, och det gör ju att den inte kommer dra lika mycket i stången som öppnar, Westgate-klockan. Vi fördröjer när han ska öppna. Ja, när han ska öppna. Så att den öppnar senare, eller ja, den öppnar senare. Så då kommer det ge mer laddtryck, och det kommer vi ju se i och med att vi har kopplat in i bänken, så ser vi exakt hur mycket det här öppna T-korset gör. Jag brukar säga att man på den öppna delen, så brukar jag säga att vill man vara moderat så sätter man ett 15 cm öppen slang ungefär. Då brukar det ge 0,85. Det brukar vara ganska lagom, men nu kör vi öppet. Nu kör vi öppet på riktigt. Nu kör vi. Jag känner mig trygg med det, för att du övervakar ju allting som händer med motorn. Ja, och värt att nämna för er som ser detta som sin allra första YouTube-video från min YouTube-kanal. Detta är alltså en helt original B230 FK lättryckare. Och den är ju redan trimmad med ett spotluftfilter. Ja. Som ger hela en hästkraft. Jajaja. Ja, med öppen huv. Med, ja. Så, och Dan här har nu kopplat in en lambda-sond så att han kan övervaka avgaserna och bränsleblandningen. Och han har även kopplat in en slang här som mäter laddtryck. Så nu så ska vi få se hur mycket sånt här T-kors gör och vad det faktiskt kommer göra med din motor. Framförallt. Mm. Så här har vi ju tidigare resultatet, och detta är ju med spotluftfiltret monterat. Resterande videos vi har spelat in här finns att se om ni kollar in på kanalen, och detta blir ju
nummer 3 här nu då, va? Så vi har 123 bakhjulshästar och den laddar 0,3 bar. Så ja. Nu ska det bli spännande. Ja, men nu sätter vi på hörselkåpen ja. På tittarna. Tack syster Johan. Varsågod. Vi har ett resultat. Ja. Så är det. Ja. 157 på hjulet. 157 hjulhästar med T-kors. Och då har vi 0,8 i ladd. Ja. 0,8 eller 0,79 bar. 313 Nm. Ja. Mm. Hade vi den gamla kurvan innan. Jajamän. Så vi ser om vi får fram den. Yes. Lägger vi dem där över varann. Och då är det 0. Ja, det är vi. 123 hästar. Den lägre där. Den. Nej, en upp. Den blåa. Nej, den. Ja, den. 123. Yes. Du pekar ju på den övre, men skit i det. 123. Får 123 hästar. Och hur mycket newton hade vi där? 200, ska vi se den? 218. Ja, 218 Nm. Vi fick ganska mycket mer vrid. Yes. Så är det. Och med T-kammen så blir det just den här formen på. Det blir väldigt tidigt. Wayskaten är nog inte helt jättekurant, för den orkar inte hålla i trycket hela vägen, utan den höjer och sen så sjunker den ner. Så den orkar inte riktigt hålla emot. Så att, ja, men det är lite trött. Det är nog säkert för att du har kört med och brickat den och kört länge med den, så mår den väl sådär. Jag känner i pedalen hur den spikar. Uh-huh. Så direkt. Eller spikar, den misständer eller spikar. Och det känner man precis här, så börjar det man känner i hela bilen. Ja, det känns när vi står utanför här, hur den spikar. Ja, antingen spikar eller misständer, det är jättesvårt att säga. Men gör man så här, nu vet inte jag vad det är för chip eller mjukvara som sitter i. Det ska vara original. Det ska vara original. Ja, han har inte ens chipbara boxar, tror jag. Okej. Så. Okay. Då har vi, då är det, original. Mm. Och kör man så här länge, jag vet att 1000 människor och åter tusentals människor gör det. Du kommer ha paj motor. Kör den riktigt, riktigt varm dag och spöar den så här, så kommer motorn gå sönder. Förr eller senare så kommer den gå sönder. Eller så får livet ur då. Ja. Du skjuter topplockspackning först, och det är ju billigt. Ja. Liksom. Det är oftast packningen som går. Och så byter man packning, så byter man packning igen. Och byter så, packning, byter packning, byter packning. Riktplanar inte toppen. Och så till slut kör du sönder ringlanden på kolvarna. Och så är det bara sopor av alltihopa. Och så har vi inga Volvos kvar på vägarna. Nej.
Och det är ju just ringlanden som brukar ta stryk när det spikar. Och med en helt original Volvo mjukvara här nu med 0,8 bar laddtryck så spikar det rätt så bra duktigt alltså. Mm. Och tänk på det, ni som sitter och tittar på det här som har satt dit ett sånt här T-kors. Mm. Ta bort det. Mm. För alternativt fixa mjukvara som är anpassad för det du kör hela vägen. Precis. Åk till Dan, han är värd de pengarna. Ja. Det tycker jag. Jag tycker jag är värd de pengarna. Ja. Men, Dan är definitivt värd de pengarna. Och om jag bara får prata lite om Dan här, gillar inte att göra det själv riktigt. Dan, det är ju detta här Dan jobbar med. Han gör egna chip som man kan köpa. Man berättar för dig vad man har för spridare. Vad man kör på för bränsle. Och vad man har för storlek på luftmassemätaren. Och så vidare. Så gör han ett specialanpassat chip. Mm. Så ni slipper de här spikningarna som kommer. Så kan ni faktiskt köra med det här T-korset med gott samvete. Och faktiskt ha en motor som håller. Mm. Sen gör jag ju även live. Jag justerar ju det här gamla... De här gamla grejerna, live också. Ja. Men T-kors är ju första steget in i trimning innan situationstecken. Där tycker jag att det... Jag har kört så pass många bilar i bänken så jag vet ungefär vad som krävs. Ja. Folk höjer gärna laddtrycket och de säger att men jag kan åka 1,5 bar. Ja. Och då är det så här, Vi går ganska snålt redan som det gör på 0,85 och då jag avråder från det. Jag brukar säga det att med mina chip i 0,85 till 1 bar om du vill pusha det, då är det liksom gränsfall. Oh. Mer tycker inte jag att man ska göra för att du har inte spridare nog. Nej, och där får man ju börja. Då får man ju börja trimma på riktigt. Det är som du säger, detta är första steget in. Ja. Ja, och i och med att vi faktiskt är hos Dan här idag så vi kommer ju inte sluta här nu. Vi har ju precis börjat. Vi har bara provat de här hemmaexperimenten och se vad som faktiskt händer. Mm. Med ett spotlerfilter, med ett T-kors. Mm. Vad händer med motorn? Det blir inte bra. Det kan vi ju definitivt... klubba här nu. Mm. Och i nästa avsnitt som kommer här nu så kommer Dan live mappa den här bilen. Och då ska vi med bara originalgrejer, inget annat än originalgrejer, försöka plocka ut så mycket det är möjligt med original och samtidigt få hyfsade siffror, eller? Hyfsade siffror är väl roligt, men framförallt så är det ju så att vi ska ju få den att inte spika, vi ska få den att gå säkert. Det spelar ingen roll, vi kan ju snåla ur den och lägga på tändning tills den dör. Ja. Det ger häftiga siffror, men ni ska ju åka, ni har ju en bit hemma. Ja. Nej, men vi ska alltså på ett säkert sätt se hur mycket vi kan få ut ur en originalbil. Mm. Men då krävs att den livemappas och det gör man här hos dig. Ja, och det får ni se i nästa video. Ja. Så tack för att ni har kollat. Tack så mycket. Hej! Hej då! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en viking med skeppnyckel.